Men jag tänkte det var kul att se vad det var för någonting jag har som stativ här. Alltså, det blir ju ett kamerastativ när jag gör de här unwrapping serierna. Och i det här fallet så blir det faktiskt en hoj! Den här är det som är stativ för detta. Det är en one of a kind i Sverige. Finns ingen annan sån. Cagiva 250 SST. Så den blir kamerastativ idag. Där är det. Kör vi på det. Kör vi igång. Det här är en elskoter. Jag tror att den ska gå i 80 knyck eller någonting. Men vi kan börja och se. Från ett lager i Spanien. Ser man. Fått in en Andalus i rummet. Nu skickar vi dit. Stopp! Ni som inte varit med oss förut, som inte har varit på ute så länge, håller vi på med service på stora hojar igen. Där borta. Du ser det. Där. Big Dog. Sådana brukar vi egentligen hålla på med. Men just idag så blev det en sån här. Skickar vi bort det där borta. Stripes. Instruktionsbok. Instruction book. Manual. Stuff. Eller som de säger, den kommer från den här. En manual. Här har vi verktyg. Vi har, kan justera den så kanske ni ser mer av mig. Bättre så. Instruktionsbok och laddare. Vidare. Så. Lönpall. Kan man ha den? Jag ska bara säga att Dragan då, min kollega, sitter här borta. Jag kan visa här. Säg hej till publiken. Hallå. Dragan är också med här. Men han fick en stroke för 5 år sedan så han sitter still. Så får jag göra jobbet. Känns inte det bra, Dragan? Yes. Kul att ha dig. Ja, det är kul att ha dig. Gubben får jobba. Så pass, tycker du? Den var fin, ja. Den var jävligt lång nu. Ja, absolut. Längre än vad man trodde. Helt klart. Jag tror inte alls den skulle vara så lång. Nej. Jag tänkte jag gör så att jag försöker få av den från kartongen här så att den får stå. Ser säkert bra ändå. Guarda. Titta på den fina. Den var fin, ja. Jag har lite montering att göra, ser jag. Styre och sånt. Spansk damm. Lost it, money on glow. Like
här är ganska fräckt. Jag tar den här snabblåsningen där. Så. Ska ni få se här. Den här har vi. Det är alltså en sån man låser upp. Så man får in nyckeln. Och sen när man stannar trycker man på den så får ingen som kan in och pilla med nyckeln där. Ja, häftigt. Men jag tänkte man kunde få upp. Jag vill bara ha upp den här jävla bagaget. Och titta här. Snyggt. Bra grejer. Vi ska visa mer av det sen. Där sitter motorn. 3000 watt tror jag det är på. Stänger av oss där. Vi har listat ut det. Nu så, vi hittar den. Det var som jag trodde. Ta med mig kameran. Alla som tycker det är så jävla intressant kan visa det. Här då. Så är man så att man har på av här, men man... Hör ni det? Där var det. Så där har vi batterierna. Det är dubbelt på den här. Man kan även få det med en, men då går den bara 6,5 mil eller något sånt. Ska kopplas in där, de här. Så. Och sen stänger man igen och så laddar vi, så får vi se vad som händer. Så tillbaka om en liten stund. Nu ska jag ta bort lite av de här Tjernobylplasten här som de sätter på allting. Det som är nästan omöjligt. Sitter på sådana hojar som är lite äldre som man köper begagnade, sitter alltid plast kvar. Den är kvar i evigheter där. Jag vet inte hur man får tag i sån här folie egentligen. Så fint. Men den var inte hel, så den kan vi laga. Back in the jiffy, vi ska städa lite här. Så pass, nu har vi kommit så långt så att det vi gjorde då, jag ska visa här bara. Så koppla in de här 2 batterierna. De ska sitta ganska nedtryckta de här så att de sitter fast. Sen tar man ut de här om man vill byta. För sådana här distributionsbolag som Foodora, de kan bara ha sådana här laddade färdiga inne i sitt centrallager eller vad man nu har för någonting. Eller sin verkstad eller sin parkeringsplats, garage eller vad de nu har. Så bara de byter dem ut i meny, laddat och klart. Skitbra va? Så. Maka. Så då tittar vi här. Ska du göra någon wrapping eller? Sorry. Du får ta bort den här. Det brukar de ha såna här grejer på nätet där man tar bort plasten från. Ja, just det. Det får du göra. Okej. Kolla nu. Försiktigt så att det inte går sönder. Ja, precis. Finmotoriken. Kolla, vet du. Så, det blir ändå lite fräckt där. Så Jajamän. det var lite LCD som var med. Följde med. Så, startar vi den. Fy fan. Den gör lite olika grejer, så det. Ja, precis. Den har sin startup procedure. Lights on. LED. Vi ska kolla så allting funkar då. Ja, visst. Blinkersen. Jajamän. Funkar det bak? Jajamän. Andra sidan. Ja, funkar. Det där var nog lite halvrisigt va? Det funkar inte va? Nej. Den får vi ta och kolla upp. Jajamän. Allting kan ju inte funka efter det så. Helljus, halvljus. Tar vi där. Funkar bra. Tuta. Fint. Funkar bra, ja. Sen har vi någon annan grej här. Ska vi se vad det är för någonting. En klocka. Nej, jag vet inte vad det är. P. Ready. Mode. Det finns... kolla här. Där. Ja. Det finns Echo. Ja, just det. Power. Power. Ja, Och kolla nu. Det som du kommer köra med sen. Boost. Boost. Ja, just Då det. går det så in i helvete. Ja. Den har gått 0. 0, ja. Det är 57 i varje där. Ja, just det. Varningsblinkers finns också.
Men den lampan funkar inte där Nej, fram. den funkar inte. Men vad är det för? Är det LED eller? Det är LED, så den borde ju funka. Den kan Kolla. gå sönder. Kan vara Eller så har kopplingen lossnat. Förmodligen. Vi får ladda den och så får vi fortsätta. Ja, precis. Säger de det? Jajamän. Det är bra. Låter bra, ja. Kör på det. Fortsätt. Köpte en grill där borta som jag fick grillkorset. Då var det grejer över. Skickade med en massa grejer. Så jag hittade faktiskt en bricka som var perfekt. Både svart och snygg. Black is beautiful. Ja. Ordning där också. Om vi får ta det. Så man ser allting man gör. Sitter mucho. In a garage lit by neon glow, bike house dreams, the roads they'll go. Big dogs and hollies line the wall, each one a story, all told and called. From dusty plains to city streets, they craft and ride through thick and thin. Every part, every gear, every seat, a piece of passion in the sun and wind. From dusty plains to city streets, they craft and ride through thick and thin. Every part, every gear, every seat, a piece of passion in the sun and wind. Like how sweet. Så. Nu ser vi kan göra en sån här skäck här och så sätter vi på den istället. Så flyttar vi den. Så sitter den liksom på den elektriska hojen istället. Så nu ser jag att jag åker moped. Elmoped. Ja, konsolen också. Bromsarna funkar. Jävligt bra. On. Väldigt bra display. Man trycker på P. Ready mode eco. Ja, här går det inte. Det är ganska bra. Det sitter jävligt gott den här kan jag säga. Bromsarna var fina också. Dra bort till min kusin då. Eco mode.
5. Bara för att säga det då, så väger jag ganska mycket. Alldeles för mycket egentligen. Så att jag kommer nog boosta upp den till boost power. Vi ser vad som händer. Så vi kan racea. Nu kör vi! Sun and wind, like how Sweden with every wheel. We chase the wind.